Mackan ska spela igen! Han är bakis som fan! Cubase! Gula trummor! Som den här mannen har precis lagt. Vad är det vi brukar säga om Mange? I'm that good. Nu kan jag lägga en video sen på det. Nej! Jag spelar det. Pressen. Nej, jag känner ingen press. Jag kan sitta där hela natten. Han förstörde.
5 o'clock in the afternoon, I'm sweating and I can't get out of bed. Don't know these sheets, don't know this room, I remember. Say moving cover chills down my spine. I know it's not a fucking guy. Ah! Take 251. Vad filmar spåren så ser du. It's 5 o'clock, it's afternoon, I'm sweating, and I can get out of bed. Know these sheets, don't know this room, can't remember what I've done the last 3 days. What's wrong with me, will I ever learn? Can someone tell me why? See moving covers, just on my spine. I know it's gonna be alright. Fan! Nej, aldrig svara. Hey! It went black. Okej, nu kör jag, nu är det speak. Nu är det one take här på gång. Jag kan inte säga one take nu. Jag kan vara nu. It's 5 o'clock, it's afternoon, I'm sweating, and I can't get out of bed. Don't know these sheets, don't know this room, can't remember what I've done the last 3 days. What's wrong with me, will I ever learn? Someone tell me why. See moving covers, chills down my spine, I surely hope it's not a guy. Yeah! Ah. One take. Men alltså, tror du inte att vi klarar det här? Tror du inte att vi klarar det här? Jo. Vad sägs det här? Hejdå! Nu ska vi fucka upp det här skit. Shit. Vad fan? Jävla pissgrejer. Men vad fan? Har du ner och plappas? Du har jävla grejer. Så här. We have no sound. Men vilken är okej? Det är bajs. Det är riktigt jävla bajs. Ja. Men jag vill gå av det! Stop filming me! Fan. Finns det en där som godis? Det är inte ens under salaget, det är inte roligt. Det är fan konstigt. Det är fan skitkonstigt. Vem köpte det här? Det är inget tomt. Nej, nu går det ingen bra på CLC. Så nia i jävla böktävlingen här och... Fuck. Posse 9 från vårat år. Nacka den här. Du kan ju inte gömma sig. Party's never gone to. Fucking... thank you, everybody. Thank you.